Anna, eh, det är val i Italien idag. Det kommer vi prata om i nyhetsmorgon. Men du har ett lite litet annat fokus. Jo, precis. För det är ju faktiskt så att eh, den här valdagen den sammanfaller med Derby della Madonnina. som det är så fint heter. Det är stora milano derbyt mellan Milan och eh, Inter. Ja. Eh, och det är ju lite speciellt att man en sån här valdag också har en av de största. Eh, är det lite matcherna? som när så här möter? Madrid, eller, alltså är det lite precis. samma känsla? Ja, jag tänker på Classico, exakt. Ja. Det här derbyt är ju extremt stort. Det är ju, mm. Milan och inte de två de absolut största klubbarna i Serie A, italienska Serie A. Mm. Eh, och det som är ju lite intressant då, när det är en valdag och så vidare, så har vi ju en viss eh, Silvio Berlusconi som har ett förflutet i Milan. Just, just det. Han, har ju... han, ska ju, han kandiderar ju igen. Ja, det, det, är, precis. Nej, det, ja, det är verkligen knasigt. Och eh, han har ju varit ägare av Milan i 31 år. Han sålde mm. det i fjol, sålde mm. han klubben faktiskt. Mm. Samtidigt och, som man åkte dit för en massa ekonomisk mm, brottslighet. Exakt, ja. exakt. Men det som är också väldigt intressant är att Milan det har ju varit eh, ett politiskt verktyg för Siljeböl under väldigt, väldigt många år. Mm. Och en sån här dag så, så pratar många i hans stab om att, eh, i handstab då då, att ja, men nu ska historien upprepa sig. för 2001 så sammanföll också valet med ah. derbyt. Ja. Och då gick, eh, Milan och vann med 6-0. och Sen så tog även Berlusconi en jordskredseger i valet. Aha, okay. ja. Så det är det är man hoppas på. Precis. Men du, Vi får väl se hur det blir med det. Det, det, ser, jag... det ser inte ut så i opinionssiffrorna, men då ska man också veta att en tredjedel av dem som går och röstar idag i Italien har inte bestämt sig. och det är idag. Mm. So you never know. Ja, det, det känns ju lite, lite att faktiskt att vi sitter här och pratar om eh, herr Silvio Berlusconi. Mm. Eh, alltså det känns som att historien upprepar sig. och Det är helt otroligt att den kan göra det. Man ser tillbaka på vad han har... Det är, är lite, lite tidningen?